När ni är redo, vem som vill prata? Nu ska vi hitta Göteborgs bästa burgare. Häng med. Får jag smaska lite på din också? Jag ska börja med podden sen. För att du är Celine. Oj, Marcus! Men, thanks for nothing. Välkomna tillbaka till Göteborg. Vi har inte varit här på ett år och nu är vi här för att vara domare i burgar-SM som är varje år sedan 2019. Jättekul. Ja. Så den här helgen ska vi äta hundratals burgare på riktigt. Det är helt knäppt. Men innan det så ska vi utforska Göteborg i 2 dagar och käka på alla ställen som vi inte hunnit besöka på ett tag eller till och med någonsin. I vårt första anhalt på Happy Days ska vi faktiskt också ha med oss en reporter från Meny P1 som ska spela in ett inslag om våra burgarresor. Så ni kanske kommer se en liten mick där komma in på sidan. Den är extern, men det blir kul. Vi skickar en länk. Vi är bara glada att vara tillbaka i Göteborg. Då kör vi och käkar burgare, eller? Det gör vi. Ciao! Och med det så säger vi att och med det säger vi att officiellt nu så är burgarjakten i Göteborg. Nej, vänta, jag sa fel. Ja, men jag kan inte. Ja, det blir inte bättre. Och där säger vi att burgarjakten i Göteborg är officiellt igång. Nu kör vi. Vi ofta säger man måste kunna äta med händerna om det är en burgare liksom. Okej, jag har cheeses. Bra pommes. Då börjar vi. Precis. Är du med? Ska jag bara... Så. Sitter vi Vi kör ju ett intro lite senare när vi har lite mer mat i magen och energi. Kan jag knappt se? Ja. Är du med? Jag glömde bort att jag hade glömt ovanpå. Oh my god. Good times. Det viktiga är att det är så jävla coolt. Jag fick det inte på video. Fick du det? Nej, jag fick det inte på video. Det är roligt. Det är bra. Kan vi köra? Ja. Sådär, Happy Days. Yes, Snack Shack Ja. heter det, just det. Dagens första anhalt. Vi rankar ju dem som nummer 19 i Sverige, så det ska bli riktigt kul att testa dem igen. Jag var inte med förra året när du och Celine. Men huvudsaken är att du är med nu. Ja, det så jag känner också. Ja, de kör ju främst 2 gånger 75 grams köttpuckar, men vi har också en Gotham här som är 150 grammare. Så det ska bli kul att se liksom också skillnaden. Men jag har en Korea-burgare. Koreatown heter den, va? Koreatown, ja, precis. Och du har en Classic. Klassisk cheeseburgare. Väldigt klassisk sådan. Ser väldigt fin ut. Nej, det är bra. Det ser jättehärligt ut. Du visar kameran också. Den ser jättefin ut. Kameran ser också. Jag kommer ihåg att jag uppskattade den förra gången väldigt mycket. Och då hugger vi in då. Det gör vi. Skål, skål. Jag märker direkt, för förra gången jag käkade här, då kände jag att det var lite mjukt. Jag upplever inte alls det efter första bettet här, utan de har rostat brödet rejält och det är liksom mer crunch i gurkan också, tycker jag. Så det är trevligt. Jättebra textur tycker jag. Den är ganska syrlig, väldigt smakrik. Jag ser fram emot att testa den här, men jag gillar den. Men den var mer syrlig än vad den var spicy, som jag trodde att den skulle vara lite mer, kanske lite mer kimchi-hållet än barbecue. Såsen du... Det måste det vara. Eller jag vet inte. Det fanns vi fick in en dipsås under lunchen också som var, den ser ut som en gochujang mayo. Just det. Ska jag smaka den? Vi testar. Och det är det också.
Den är mycket sötare. Men båda väldigt goda, men den är godare. Okej, då blir jag nyfiken på den. Den här var riktigt smarrig faktiskt. Ja. Bra, jag äter gärna den. Ja. Så kan vi prata mer sen. Jag känner att jag behöver någon Burgerutsvändningen där. så större referensram. Ta en snubbe. Men jag håller med Tobi, väldigt bra texturer. Jag gillar att de har liksom verkligen rostat brödet så det blir lite så här crunch till det. Ja, precis på insidan. Ja. Okej. Fattar precis vad du menar. Mycket mer syrlighet än hetta. Ja. Den där, alltså, en klassisk cheeseburgare slår ju aldrig fel. Den här är jättebra tycker jag. Superbra base. De har verkligen lyckats med balansen mellan senapen och ketchupen också. Det är inte för mycket, inte för lite. Det var riktigt bra. Och bra lager med pickles också. Supernöjd med den här. Jag tycker cheeseburgaren är bättre. Den här är lite för syrlig för mig. Jag tycker det var spot on. Egentligen, om det var lite mer hetta, lite mindre syrlighet så hade den suttit riktigt bra. Men jag är imponerad över texturen återigen. För det var det största problemet jag hade förra gången. Ja, det här är riktigt bra. Det här är riktigt bra. Fan vad kul. Ja. Jag tror att folk lämnar lokalen här så det blir lite tystare. Men det här är faktiskt jag jättespänd på. Just deras tjockpucksburgare. Som heter Gotham, som jag antar att det är det någon Gotham Smash eller New York det är väl en New York tribute tänkte jag, deras steakhouse burgers kanske. Just det, men den hade barbecue-glaserat bacon och någon peppar... Vad var det? Ja, pepparbacon. Svartpepparbacon. Och någon barbecue... Intressant. Dijonäs, tärnad lök, cheddarost, emmentaler, pickles, barbecue karamelliserad lök, lönnsirap och svartpepparbacon. Oj, så var det. Barbecue karamelliserad lök och svartpepparbacon. Sounds good. Jag gillar också liksom... Jag tycker att 75 gram köttpuckar blir lite. Det blir bara krisp liksom. Jag tycker de hade lyckats väldigt bra med 2,75 grams köttpuckar måste jag bara säga. För det är fan en skill att få till det på ett bra sätt. Jag håller med. Men den är mycket saftigare. Den är faktiskt riktigt schysst. Men jag håller med. Även 75 är bra. Alltså det är topp 20. Jag skulle säga det är vassare än förra besöket, så jättekul. Kul att höra. Den här var god. Dijonäsen funkar bra där också. Det är en ingrediens som jag kanske ibland inte alltid tycker funkar, men den kan ju ta över ganska ofta tycker jag. Vad bra. Jag är jättenöjd. Jag tyckte på mig som var jättegoda. En sucker för gochujang mayo. Väldigt bra helhet på den här. Allt blev snyggt ihop. Det blev liksom en helhet. Inget som sticker ut så mycket. God. Väldigt god. Hur var 150 grams pucken? Jag tyckte den var bra. Jag gillar att den var, för den var saftigare. Den hade ändå en bra stekyta. Men man skulle nästan vilja ha det bästa av båda världar. Liksom. Man vill ha mer krispighet på 150 grammaren. Eller att ha lite mer saftighet i 75 grammarna. Liksom. Jag tycker väl lite, den känns lite finmald. Men jag vet inte. Alltså den är fortfarande saftig. Men jag tror man kan få upp saftigheten ännu mer. Men jag har sagt väldigt god smak på köttet. Så... Vi kommer ju uppdatera recensionen på burgers.se såklart. Men... Och sen för att säga emot lite det också. Förlåt, jag är inte helt klar. Det är så här att de kör 2,75 med en ostskiva emellan. Ger nästan mer krämighet eller liksom saftighet om man kallar en 150 på ett sätt. Men med det sagt, 3 väldigt bra burgare. Ja. Är vi redo för att äta mer? Ja, vi är verkligen redo för att äta mer. Jag tänker att det blir väldigt mycket pommes frites över. Vi kanske får ha en take-away-påse eller sånt. För att, nu ska vi runt hörnet till nästa ställe. För det blir jättemånga burgare nu. Alltså. En vanlig dag här på Burger Dudes. Är det ovanligt bra då? Du behöver inte vara orolig över pommesen. Jag är med. Pommesmonstret. Pommesmonstret, ställ in. Nu kör vi. Nu kör vi.
Ja, det är en bra fry. Det är en bra fry. Det är sjukt, alltså det är en jätte, alltså det ser ut som så här en liten... Fries for scale. Sjömask. Alltså, jag får som en burgare. Ja. Men intressant. De stora skillnaderna mellan Burger Mansion i Stockholm och i Göteborg. Vi har haft problem med det här för att alltså, Burger Mansion i Stockholm är så bra. Alltså ett av mina favoritställen. Personligen. Men Linus och Celine var ju här förra året inför burgar-SM och fick en mindre bra burgare, kan man säga. Ja, alltså det var ju mest att den var tråkig, brödet var lite degigt och det var lite torrt i allmänhet. Att det var mest det. Liksom. Ja, det var bara den lilla detaljen. Ja. Jo, men, och vi har ju också ätit på Burger Mansion i Stockholm. Vi vet hur bra de presterade här. Så att vi blev ju också lite besvikna att de öppnade ett ställe här och sen så var det på det sättet. Ja, alltså, men problemet är att en burgarkedja är aldrig starkare än sin svagaste länk. Och nu har de också öppnat i Malmö. Den har vi inte hunnit testa än, men inför det här besöket här idag så var jag Burger Mansion i Bandhagen igår och käkade. Då tog jag samma burgare som jag har nu. Det är en Home Sweet Home som är en av mina favoriter. En klassisk cheeseburgare fast med lite burgardressing. Och den var jättebra igår. Vi kommer få upp en video av den där. Kanske bredvid en video av den här. Strunt samma. De är inte likadana de här burgarna. Burgarna jag käkade igår hade en tjockare köttpuck. Här är mycket hårdare smashat. Det är lazy edges här, vilket är en helt annan typ av burgarstil. Mot den här Stockholm smashen som Burger Mansion i Bandhagen eller Högdalen har. Så jag kan säga att jag är direkt lite orolig, men den ser bra ut. Ja, och jag tycker liksom nu när jag vecklade bort mitt papper här så fick jag fram lite sallad, så det kom lite färg och sånt. Och jag har en sån där, jag har inte koll på alla ingredienser, men kontentan är väl chili mayo, lök, sallad. Färska hallisar. Färska hallisar, det är det som, och så det här är ju en liten spice igen. Precis. Jag kan säga också en annan sak som skiljer. Det var jättemycket smält ost uppe i Stockholm. Men så här är liksom, det känns som att det är lite mindre av det. Ja, och det kan ju vara att om de smashar puckarna bredare, att osten inte täcker på samma sätt och därför ser det inte lika ostigt och fint ut. Men den är välkryddad och jag tycker kanske att vi bara låter smaken avgöra. Skål! Skål! Det här är bra burgare, tycker jag. Men lite tuggig och inte lika bra som i Stockholm. Men jag tycker att den är schysst. Jag tycker första tuggarna var lite torriga, men i mitten så är den gojsigare. Liksom. Men det blir ju det att första tuggan blir så mycket lazy edges och ganska torrt kött då, för att det blir mycket kött, det är ingen ost på det. Och sen så, som du säger, när man kommer in så kommer man ju ändå till, jag har stekt lök och jag har mycket majonnäs och sånt där som ger lite krämighet. Men jag tror den är lite för salt min. Jag hade gärna sett lite mindre salt på. Sen gillar ju liksom, både jalapenon och chili mayon har en del hetta i sig. Men jag är nog lite sugen på den där för att kanske se hur klina smakerna blir liksom. Jag låter det avgöra åt vilket håll du vill äta den. För den här, alltså på Slingsburger såg man ju direkt, det är nästan som ett skyddande lager av stekyta liksom, som en sköld. En crustsköld. Jag tycker faktiskt cheeseburgaren är bättre. När jag vände på den så fick jag ju också där alla köttsafter och sånt hade landat, så att den blev ganska krämig. Jag håller med, den är bättre. Som sagt, jag brukar inte gilla hamburgerdressing, men jag tycker att hamburgerdressingen i den lyfter cheeseburgaren. Vilket är ovanligt, men det funkar ibland. Ja. Jag ska också säga att pommesen här, mycket krispigare i Stockholm. Gud, alltså det låter som värsta dissen här, och det är inte meningen. Nej. Utan det är snarare att påtala skillnader. För det här är, om det här är en liten kedja, om de heter samma sak, då ska det vara samma burgare. Ja. Det ska inte vara, jag tycker att det är roligare att smasha lite hårdare. Ja, men då kanske du inte ska, det måste man ju förankra liksom med... Ja, för jag tycker verkligen pommesen är ganska blek och
behöver ju saltas mer. Sen fine, det kan jag lösa på bordet, men alltså den behöver ju fler minuter till i fritösen. Men kontentan är, jag tycker det är bra. Den här är lite stark. Jag tycker hon är lite skarp i hettan. Att det tar över lite grann. Men det är också svårt med jalapenos, för det är en dagsform. Men jag måste säga att jag är... Det här är inte en dålig burgare, verkligen. Jag tycker den är ganska bra. Men den är bättre i Stockholm. Och sen får vi diskutera betyg och sånt. Ja, vi får nog diskutera och låta dem bakom kameran få smaka och ha lite åsikter också. Särskilt Linus, eftersom han faktiskt var här förra året. Så vi får förnula på betyget. Det ploppar ju upp här ändå, för vi har bestämt oss när videon kommer ut. Precis. Men jag måste fundera en stund innan vi spikar. Men vi ska äta upp, bestämma oss om betyget och rulla vidare till nästa hamburgare istället. Det ska vi göra. Vad hette de? De hette Burgers and Buns. Filmar du? Ja. I am ready. Burgers and Buns. Det vore nästan konstigt om vi inte gjorde en resa och... Har du satt en lapp där? Grannarna. Va? De spelar för hög musik. Nej, alltså... The Burgers Curse in action här. Burgers and Buns som vi skulle besöka som dagens tredje anhalt. Ser inte så glad ut, Toby. Det är tråkiga nyheter. Men det händer inte varje video det här händer. En gång per video snitt. Ja. Det är intressant. Håll era öppettider uppdaterade på sociala medier, på webben. Det är inte så jättesvårt. Nej. Jag ska bara kolla om de har, alltså det kan ju vara så att de har skrivit något. Ja. Burgers and Buns. Det är bra video här. Majorna. Burgers and Buns Majorna. Opening hours, July. Ja, nej men... I augusti, men... Ja. Nej, det står bara att de ska ha öppet fredagar från 3 till 3. Och nu är det fredag klockan 4. Så de ska ju ha öppet. Det är ett jäkla drag här. Men det var ju en kul taxiresa. Ja. Vi kommer aldrig glömma taxiresan. Tänk på minnena. Ja, tänk på minnena. Bygger minnen ihop nu. Men då går vi och checkar på The Bar då. Men thanks for nothing, Burgers and Buns. När ni är redo. Flashback. Sitta i hörnet och... Teamrosa. T-Rex Toby. The Barn. Ja. Ja. Få ställen i Göteborg som är så... har så mycket historia, känns det nästan som. Ja. Alltså vi har ju käkat här 2 gånger förut, men det var jättelänge sedan sist. 2019 var ju senast käkade här, så vi behövde ju komma hit en gång till. Och innan vi började liksom snacka om början, det är ett så otroligt coolt ställe. Hela konceptet är ju coolt. Liksom. De har kört all in i alla detaljer och menyn här. Och... Det är som en gammal tidning liksom. Jag tror storyn är att allting från den här lokalen är från en gammal lagård liksom. Det kan man, om jag minns rätt nu. Men alltså det är massvis med gamla liksom, detaljer. Allt från lampor till liksom, bestick till liksom, upplägg. Kolla, drickan kommer i en sån här liksom. Mysigt. Myspis. Till och med mysig belysning. Ja. Och det är ju, nu ska inte jag säga det här bara som ett dåligt skämt, men det är ju... Det är inte liksom, börjarna ser ju ut som de gjorde förr. Ja,
någonstans. Och de här var ju en av de första också. Ja. De öppnade ju väldigt tidigt. Ja. Och då 2013, 2014. Och de har ju kört den här stilen av början sedan dess. Så de har ju aldrig gått över till den här smash-burgar-trenden och så vidare. Nej. Så all heder till dem att de tog upp sig koncept och sånt. Precis. Och det är imponerande att då pratade alla om dem, men det är fortfarande någonting som folk har i medvetande. Alltså det har inte trillat bort på Göteborgskartan på något sätt, utan det här är ju... Verkligen. Och jag vet att de under priset för sin cocktailbar och allt sånt. Det är ett helhetskoncept. Ja. Liksom. Det diggar vi. Liksom. Ja. Sen så var vi inte superimponerade av börjarna. Men det ser väldigt intressant ut, det kan jag säga. Ja. De är massiva. Ja. Jag tog ett svinet och det är lönnsirapsbacon, barbecue glaze, picklad rödlök och majo. Och det roliga här är ju att det är ingen ost på i sitt originalutförande. Så vi tog den så här. Så det är inte ofta man äter en burgare utan ost. Nej. Men du har ost. Jag har ost och jag har 18 månader lagrad prästost. Så att det är ju inte riktigt den här burgarkärnan vi är van vid. Men sen är det bara, det är dijonäs och det är karamelliserad lök och rostad lök. Så att det är ju och pickles, saltgurka. Men liksom, så det är ju ganska klassiskt. Men vi har ju alltid haft våra lite aber med när de ska liksom dra på med den här riktigt punchiga osten så kan det bli fel. Och vi dividerade innan vi började spela in här. Ska vi äta det här med bestick eller händerna? Men såklart vi ska äta det med händerna. Ja. Så jag lägger den här över knät. Ja, det är nog säkert. Marcus är känd för att spilla på sig själv. Så Ja, Jag och Toby tar stänkskydd. ja, precis. precis. Det är som, vad heter det? SeaWorld liksom. Fast det här är inte lika cancelat liksom. En. Kör då. En. Wow. Okej. Maffig skapelse. Ja, verkligen. Alltså, Ligger tungt i handen. ja, verkligen. Skål. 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 Oj. Vet inte vad man ska göra. Ge mig 2 sekunder. Det skulle vara medium. Hur tycker ni den här? Minst en medium well, men den är jämstekt. Din är mer Precis. medium well. Och varför jag sa oj när jag tog min tugga, ni ser på mitt fat här. Den karamelliserade löken låg som en fluffig boll. Så att man, Men jag tror man fick det här av en anledning faktiskt. Men alltså smakerna är bra. Jag tycker ration är katastrof, men jag tycker smakerna är bra. Lönnsirapsbaconet så här sött, lite sälta, knaprigt. Lite för knaprigt kanske, men fortfarande gott. Köttet smakade mycket. Bra kryddning också. köttet hade också en väldigt trevlig textur. Det blev här lite smöriga, mjuk är fel, men liksom det känns... Det är en bra stekgrad, men det är också bra behandlat, liksom, eller vad man ska säga. Det är ganska löst, det faller isär. Precis. Liksom. De Blumenthal-maler köttet. Gör de det? Ja. Det köper jag. Jag tar ett bett till och den här så kanske vi kan... Precis. Dijonäsen räddar börjaren för mig. Nu ramlar ju mycket av den här löken ut. Den här var jättesöt och sen är saltgurkan ganska salt. Dijonäsen är väldigt snyggt liksom balanserad, så att den blir lite mjuk och senapig tillsammans med allt det här andra. Så att jag tyckte, jag är förvånad över hur, eller förvånad är fel att säga. Det smakade inte alls som jag hade tänkt mig. Så kan jag säga istället. Men det är inte en negativ sak i det här fallet. Väldigt svårt att ta en tugga och hela början är ju kladdig nu liksom. Men liksom goda smaker. Goda smaker och gott kött. Nu ska jag testa det här, men liksom som börjare har det problem, men som måltid väldigt gott faktiskt. Om ni fattar vad jag menar med det. Den är svårigheter med händerna. Nej, vad glad jag blir, för jag kommer ihåg första eller senaste besök vi hade, då hade vi problem att köttet kändes lite torrt och liksom så här, men det är mycket mer saftigare nu, så det är superkul. Fick du ens något kött i den här tuggan? En liten nibbel. Nej, jag fick mycket. Munnen är full. That's what she said. Ja, vad gott.
Jag är faktiskt imponerad. Det är jag tycker det är gott. Det är en väldigt svår börja betygsätta, så det får vi ju diskutera sen också. Men jag kan säga att det är märkbart bättre än vad det var förra gången, vad jag vill minnas. Liksom. Så det är kul. Men med det sagt, de tar ju de kör ju sitt koncept. De kör ju den här lagrade osten. Det är helt andra smakbild vad vi är vana med. Men jag diggar det. Det är kul. De kör sitt koncept och när de gör det bra så det är ju bara kul. Ja, men jag håller med. För vad det är så är det bra. Det är gott. Det är gott. Så bra det är. Jättebra vi kämpar vidare. Nu kör jag. Hallå eller? Välkommen till Eriksberg och Selins pommesport. En klump och en jättelång. Men det är mixed fries så att jag är pepp. Vi sitter på Lucy's. Jättevackert beläget här nere med båtar och... Alltså, vilken timing. Ja. Och vi har fått in några riktiga bastarder eller på scenen med jättelika skapelser. Det här är en Spicy Asian med bland annat miso mayo och sriracha och chili-picklad gurka och mycket spännande smaker. Och den här är en 150 grams puck. Och jag slog till på en dubbelburgare. Men jag tog då Captain's Choice, och det är dijon, senap, ketchup, silverlök, saltgurka, dubbel cheddarost, bacon och majonnäs. Det var väl det vi tänkte var närmast en cheeseburgare, eftersom att de inte hade någon sån klassisk ketchup-senap. Precis, och det är lite intressant. Liksom, den som vi trodde skulle vara mest klassisk, det är ju den som ser lite galen ut. Den här som skulle vara lite galen i smakerna, det ser ut som... Ja, nu ser man ju bara sallad. Ja. Sallad och... Oj, jäklar. Nu spillde du på byxorna. Yes. Förlåt. Det är det verkligen. That's what she said. Ja. Ber om ursäkt för vår technical issues, precis. Nej, men det ser jättespännande ut, för osten ser ut att vara gratinerad. De verkar ha stekt på köttet och sen lagt det på en bricka och sen liksom kör klart det i ugn. Ja, men ska vi hugga in? Jag tror det. Tar ut pinnen. Ser om det... Ja, ni tog ju pinnen där. Ja, det måste jag... Okej. Bra. Ser om det blev lite såshål där. Ja, titta! Oj, Marcus. Det är ett tecken på kvalitet. Precis. Du får dricka upp det där sen. Inga matsvinn här. Precis. Du går inte från bordet för att jag druckit upp min burgarsaft här. Burgarvatten. Ska vi hugga in innan det blir soppa? Jag tror det. Thank you. Vad är det smakar? Jag tror... Det är väldigt mycket krisp i min lök. Den är också överallt just nu. Det är sjukt mycket lök. Så det smakar väldigt mycket lök, väldigt mycket ketchup. Jag vet inte om det är typ så här en gammal Sibylla-burgare jag åt som barn eller någonting som jag tänker på, men det är det smakar. Får man se bara lite hur det ser ut där? Det ser kaos ut här. Jag hittar. Ja, okej. Jag tror jag behöver ta en tugga till för att du ska kunna titta på den här. Jag gör så här. Jag känner ingen smak av köttet. Ingen smak av baconet. Jag känner väldigt syrlig saltsmak, så jag vet inte om det är ketchupen tillsammans med saltgurkan som gör att det blir så. Typ ingen dijon-senap. Ja, baconet är krispigt i alla fall. Den här smakar
Deras pickle, den här chilipicklade picken. Chilipicklade gurkan får man väl säga. Den smakar väldigt spicy i smör. Vad heter den här? Inte pressgurka, vad säger man? Eller säger man press? Du vet, som vi har haft problem med i Malmö. Alltså, det är tunt skuren slanggurka som de snabbpicklar. Ja, det är en typ av pressgurka skulle jag säga. Det smakar sån. Den är jättesöt. Den är lite så här mushy i smak, eller liksom i texturen. Men den är jättestark. Och sen smakar den väldigt mycket av srirachan. Miso mayon som jag gick igång på, jag tänkte så här, vad spännande att se liksom hur den smakar. Det finns inte, det här smakar sriracha och den här gurkan tyvärr. Och jag vet inte riktigt vad jag tyckte om det. Så att nu hamnar vi i den här stationen liksom, eller köttet är ju okej på sin höjd. Det är lite, det är lite kompakt. Det är inte jättebra kryddat eller något sånt där, utan det är liksom ett kött. Brödet var bättre än vad jag trodde. Det är rostat både in- och utsidan. Det är väldigt fluffigt och det har en aning sötma liksom. Men smakbilden i den här var jättekonstig tyckte jag. Och jag vet inte om det är någon speciell liten detalj som jag går igång på. Om det är just srirachan och sånt där. Men jag tror vi måste byta för att jag ska säga något mer. Men jag tror att köttet på min kanske är bättre. För jag tänker inte alls på att det är kompakt. Gör det så enkelt. Ja. Nu har jag en annan burgare. Den här äter jag över bordet känner jag. För det... Men jag håller med. Jag förstår vad de ville med gurkan. Men jag sa, det hade kanske varit bättre att ha en kimchi eller någonting med lite chili i. För att få den... Alltså det är produkter som tål och picklas på det sättet. Slanggurka är verkligen ingenting man ska pickla. Och hade de gjort en mer klassisk pickle med en chilihätta så hade det varit gott. Ja. Men just det här att det smakar verkligen så här jättesöt pressgurka och att de var så tunnskivad gjorde att det funkar inte. Ja. Men det kommer fram för mycket av gurksmaken också tycker jag. Konstigt. Vad tycker du om cheeseburgaren? Eller ja, Captain's Choice. Bacon är lite tuggigt men gott. Löken tyckte jag om jättemycket, men det är ju bara lök också liksom. Jag håller med. Kolla här, det är extremt mycket lök. Ja. Men tyvärr om man ska vara liksom sån, det saknas finess. Det känns inte som att det här är en sån burgare som känns som att den är gjord av någon som inte gillar burgare själv, utan som gör det för att det blir inte så hårt när man säger så, men det är Goda sötpotatispommes i alla fall. just det, jag var så fascinerad av dina jättepommes. Ja, men, Det är ju mixed fries här ju. Det gillar vi. Vanliga pommesen godkända. jag gillade sötpotatispommesen. Den är ju, i och med att de är tjockare så är de ju inte lika krispiga, men De var god goda. smak. De var goda. Ja, vi ska väl torka upp lite här. Du ska dricka upp din soppa. Jag ska dricka upp min hamburgersoppa, absolut. Jag ska äta upp min löksallad. Den soppan du snackar om. Det är ganska bra ändå, för nu kan jag bara ta pappret och äta det direkt. Liksom. Sitta och suga på. Så slipper jag sitta och liksom dricka direkt från brickan. Alla vinner. Nej, men som vi har sagt tidigare, då, jag tror vi måste prata lite grann om det här. Den här måste vi klura lite på. Och så blir det väl en till burgare ikväll. Det där det blir. Det blir mer burgare i alla fall, det kan jag garantera. Ser man den där? Nej. Det här tar cheesen. Ja. Jag gör den. Känner. Du kör eller? Ja.
Då får vi säga välkomna till Börjesson. Verkligen anrikt ställe här i Göteborg. Jag har ju haft öppet sedan 2013. Ett av de första hantverksställena. Vi älskade Börjesson förut. För 5 år sedan så rankade vi dem som topp 25 i världen. Men det har hänt en del sedan dess. Det har hänt en del sedan dess och vad vi har fått in idag, man ska inte ta ut förlusten i förskott. Men det här är en helt annan burgare än vad vi har recenserat förut. Det är ett helt annat bröd. Ja, för innan hade de ju ett bageri, de bakade ett helt eget bröd. Så det här ser vi ju, det är ju något annat. Vi har bara föraning vad det kan vara, men det är ju det är ett fabriksbröd. Precis. Och osten är halvsmält och allt det där. Men vi får se hur det blir. Jag har en classic som är en klassisk cheeseburger. Senap, ketchup, pickles. Vad står det här? Silverlök också. Precis. Och ost såklart. Och jag har en smash and grab. Och den här är ju, du har ju en 150 grams puck. Den här är 2 80 grams puckar. Och det är med bacon, pickles, silverlök, chipotle mayo. Ja, chipotle mayo, precis. Det är svårt det där med menyer. Ja. Men man ser ju direkt där att det liksom, när köttet inte når ut till slutet av brödet, särskilt på den där. Lite som vi såg på barn också, att köttet inte inte går ut. Det känns lite så här oplanerat. Man vet ju att några tuggor kommer vara utan. Ja, precis. Du får liksom frontmått. Den är inte helt optimerad helt enkelt. Och sen tog vi in den väldigt, väldigt trevliga servitören. Sa att vi måste käka Västerbotten fries. Det är ganska roligt. Alltså, pengarna tillbaka garanti sa han om vi inte gillar det. Så. Det är bra. Men vi hugger in helt enkelt och ser hur det går. Skål då. Skål. Good luck guys. Tack. Alltså den är ju rätt god. Den är lite... Jag vet att vi... filmar. Ja. Jag vet att vi förut var väldigt nöjda med att de hade medium grillat kött. När vi hyllade dem förut. Och det här köttet är ju fortfarande medium. Det är nog det mest medium vi har haft på den här resan hittills. Syn på brödet. Brödet är lite stumt, lite tråkigt liksom. Jag vet inte, har du något bättre sätt att förklara det på? Det är lite... Men de hade ett bra bröd, fluffigt, liksom, ganska högt. Men det följde med liksom, måltiden. Det här är lite stumt. Liksom. Ja, och lite svampigt i hälen. Men liksom, det är som en del som bara ligger på. Det liksom gifter sig inte riktigt med allt annat. Men det är bra grund cheeseburgersmaker. Deras pickles är väldigt tunna men väldigt ättikiga. Ättikiga, ja. Precis. Självklart skulle jag vilja ha att de är lite tjockare så det blir lite mer krisp. Min burgare smakar inte så mycket förutom chipotle mayo som är god i sig. Men jag önskar att det var, vad är syran från picken? Vad är liksom köttsmaken? Sådär, den blir lite enformig. Och de är grillat på brödet liksom på utsidan ganska hårt men på insidan är det desto mindre. Så det är bara ut på ytterkanterna. Väldigt försiktig, Emil. Väldigt försiktig. Det är goda smaker men den är för försiktig. Ska vi byta? Ja, jättegärna. Kolla. Det här var en fin stekrad på den här. Alltså, kolla en gång till bara. Det är superfint. Vågar man säga exemplariskt nästan? Det är fint. Det är jättebra faktiskt. Det är så det ska vara. Skenet bedrog lite grann. Den här är ju mycket trevligare tycker jag. Ja, eller hur? Den är mycket klassiska smaker, goda. Finns lite nitpicking. Och jäklar vad picken trädde fram i den här. Mycket ättika eller så här, lite sting liksom. Men... Jag ska vara ärlig, det här föll mig faktiskt inte i smaken. Nej, jag köpte chipotlen är... den var lite...
jag vet inte om den var lite söt eller lite kvalmig liksom. Den tar över. Jag förstår när du säger att det ändå du känner smaken av, men jag tycker att det var liksom ganska negativt. Jag tycker den var helt okej. Men den går till en sötare hållet, absolut. Det blir ganska mycket ketchup på den här, så den går också lite sötare hållet faktiskt. Men köttet på den här var riktigt bra. Behöver ett slags bestick. Men våga ha tjockare pickles och sånt här. Det är liksom... Men jag är ändå förvånad över att de smakar så mycket. Ja. Och nice att de hade rostat på utsidan av brödet. Det gjorde lite faktiskt här. Jag tycker det var schysst bett. Kanske räddningen, jag vet inte, för jag är inget stort fan av att de gör det. Liksom. Nej, men brödet är inte så bra. Alltså, jag tror de försöker rädda bröd och så. Så jag tycker de räddar någonting. Det blir lite roligare. Ja. Men jag tycker tur och turen. Ja, men jag tycker det förra brödet var bättre. Men jag måste säga att de här pommesen, det är... Gillar man Västerbotten så gillar man de här för att det är mycket smak av dem. Alltså de är otroligt smakintensiva. Sen kostar de ju 75 spänn också. Och det är pommes med lite Västerbotten och persilja. Det är som att äta en hel ost med lite pommes på. Nej, det är väldigt mycket... Det är gott. Vad säger vi? Jag vill smaka den där lite grann. Gör det. Ja. Det här är kvällens sista recension, men långt ifrån resans sista. Alltså nu blir det ju 5 ställen idag för att ett ställe var stängt. Men imorgon har vi 8 inplanerade recensioner. Och sen dagen efter så ska vi käka 30 burgare var. Hur ska vi hinna med 8 recensioner? Måste vi dela upp oss eller någonting? Det måste vi göra. Vi kör så. Vi team. Nej, pepp. Det blir jättebra. Alltså, Göteborg har lite upp och ner, men imorgon då blir det några riktiga favoriter. Okej. Let's go! Det är en ny dag och det är strålande solsken här i Göteborg. Linus, Marcus och Stefan har dragit upp till Kungsbacka för att käka burgare. Och jag och Celine har dragit till SM-burgarområdet där det är en riktig folkfest. Kön ringlar sig lång och alla som ska tävla i SM, de står och kränger burgare här hela dagen på lördagen. Så jag och Celine kollar runt. Vi har tagit in en burgare från OFT här som är nice. Kolla osten, de har alltså pepprat ovansidan av osten. Jag diggar det. Det ska bli spännande att prova. Vi ska checka runt lite här, kolla läget och sen drar vi till Rolling Bistro Street Food för att testa vad som vi just nu anser är Sveriges bästa burgare i Göteborg. Eller Göteborgs bästa burgare, om man säger så. Det blir grymt. Häng med!
Välkommen till Kungsbacka och The Goods. Ja men precis. Vi har ju, jag höll på att säga ätit där en gång om året. Men det här är ett av de ställena som vi älskade när det kom. Och sen så händer verkligheten och det har varit lite upp och ner men vi är tillbaka. Det luktar gott och det ser ganska snyggt ut. Ja, vi vet inte vad som hände här. När de öppnade då var de verkligen så här, en av de bästa i Sverige. De hade en liten dip. Men nu känns det som de är tillbaka. Så det är kul att vi är tillbaka. Det var ju 2 som vi testade, eller 1 år sedan. Ja men precis. Och när vi var här för 2 år sedan då hade de ju faktiskt bara liksom lyft upp det här, vad det nu var som hände. Så att vi är ju som sagt var väldigt hoppfulla idag. Och vi skulle också bara säga, det är ju bara du och jag här. Det kan vara bra nu. Och Burgerdude-Stefan är bakom kameran. Precis. Den hemliga Burgerdude-Stefan. Ja. Men Celine och Toby är ju på Burger-SM, den öppna dagen för allmänheten. Idag. Precis. Vi vill ju testa så mycket Göteborgsställen som möjligt och det finns ju mängder. Så att idag så kör vi halva dagen 2 team. Så att Celine och Toby kommer både vara på festival och plocka några ställen. Och vi kommer åka runt med Stefan och plocka ännu fler ställen. Så att... Skriv i kommentarerna vilket team ni gillar mest. Precis. Nej, det är helt onödigt. Precis. Är ni team festival eller team Stefan? Men The Goods, kolla på de här söta streetfood-burgarna. Ja. Superfina. Båda har ju dubbla, det vill säga 2 gånger 75 grams puckar, eller? Och jag har en klassisk cheeseburgare. Senap, ketchup, det var lite majo tror jag, hackad silverlök. Och det var ju... En snarlik burgare fast med bacon, för vi ville verkligen testa deras bacon. Och det är roligt för att den har ju verkligen den här estetiken som zigzag eller bun it bun eller den här super Los Angeles West Coast. Och mycket är ju tack vare brödet. Potatisbrödet nu liksom som och paketeringen också faktiskt. Precis. Så att det är lite roligt, för vissa ställen så får man så en 150 grams burgare och då får man liksom boom i ansiktet. Det här ser ut som en snack. Ja, och den är typ lika stor som de här maffiaburgarna. Jätteroligt. Nu kör vi. Det gör vi. Tunnaste picken jag sett tror jag. Verkligen. Bra smak dock. Alltså det är gott. Men det första jag tyvärr märker är att början är ganska salt, baconet är ganska salt och allting känns nästan lite så ihoptryckt. Ja, det är lite satt. Ja, liksom. Precis. Absolut. För det är goda smaker säger, men som du säger, det är lite salt. Jag har ketchup på så det lyfter lite. Men allting, det känns som liksom, det har sugit ihop sig själv liksom, till en burgarboll lite. Lite så. Jag håller också med. Alltså köttet i sig är gott. Det är ganska bra textur på det. Och tillsammans med bacon och ost så blir det ju verkligen, och pickles, och det här var med majonnäs också, ja precis. Majonnäs, lite hackad lök och senap. I alla fall, superklassiska smaker. Jag önskar nästan att, jag är ju en cheeseburgare nu, jag önskar nästan att det var mer ketchup på för att liksom dra in sötman. För det blir väldigt mycket sälta nu, så därför jag blir nyfiken på hur det är med bacon också. Precis, för jag känner inte av ketchupen alls i den här, tycker jag. Och det här potatisbrödet, klassiska, det har ju den här karaktären. Det kan ju bli lite svampigt om man hanterar det fel. Jag ska inte vara så elak säga att det är svampigt nu, men man känner att det börjar nästan dega ihop sig lite. Liksom. Bra smält ost, däremot. Bra ratio, riktigt bra ratio. Ja. Det är ju nästan bara sälta faktiskt. Den här. När man tar ut picken och äter den sig själv, då är den god. Men den är liksom tunnskuren så den försvinner lite i början tyvärr. Ja. Men ja. Och så ska man ju säga att man ska inte ta en singel här. Jag tror det blir helt fel. Det är en dubbel man ska ta. Alternativt en trippel, men jag tror det kan bli för mycket kött. Men ja. Ja, det är sant. Det behövs en dubbel för att det ska kännas som en normal burgare. Liksom. Men om början ser liten ut, kolla in den här pommesen liksom. Den är god bra.
Vi har ju inte Celine med oss nu så vi kommer inte få några så här pommes Just det. frites-klumpar. Ja, men det här, de pommesen var riktigt goda. Välfriterade, riktigt krispiga liksom. På ett trevligt sätt, det kan ju bli knaprigt också men... Nej, schysst ställe. Ganska sympatiska priser liksom. Jag förstår varför det är populärt fortfarande. Absolut. Bra koncept. Ja, jag tycker det är en schysst start på dagen. Ja, det är en riktigt stabil västkustburgare på västkusten. Det får man ju gilla på något sätt. Vi checkar upp och drar vidare. Vi har tagit oss till Gamlestaden och Rolling Bistro Street Food. En riktig favorit. Vi rankar ju dem som Göteborgs bästa burgare och vi är plats 13 i hela Sverige just nu enligt vår topplista. Vi kom hit och hade 2 olika typer av burgare. Deras klassiska cheese som är dubbelsmash, 70 grams puckar. Enda skillnaden är att de har någon så här vit Alabama-sås på den. Så det är en liten twist på den vanliga cheeseburgaren. Sen har vi deras OG-burgare som innehåller typ 100 ingredienser. Det är tryffel, det är brie-kräm, gremolata, bacon, just det. Och picklad rödlök tror jag det var. Och den har ju 140 grams köttpuck. Så vi tog in en av varje för att prova. Och så hade de alltså grym pommes och ett par riktigt nice lökringar. Så inte alltid vi kör sides, men på det här stället så liksom sticker det ut. Så det är värt att prova. Det är som sagt varit här flera gånger förut. Jag sätter igång med en cheeseburgare som jag har demokratiskt delat här i tur. Enklare så blir det bättre för Celine sen när hon ska prova andra halvan. Lättare för mig att norpa medan du äter om du tar för lång tid på dig. Det här är en riktigt schysst cheeseburgare. Bra kryddat, bra pepprighet, mycket smak. De har ju lagt in slanggurka, vilket inte alltid jag tycker är perfekt, men den är krispig. Och då spelar det ingen roll egentligen. Det är mycket, den är väldigt salt och pepprig, men väldigt god. Jag diggar. Bra stekyta. Kanske den bästa stekytan jag haft i Göteborg hittills. Såsen är ju en Alabama-sås, sa de. Ja. Så det är någon pepparrot och vit hamburgerdressing. Ja, det är pepparroten jag känner då. Jag tror att det kan vara det du sa som lite rivigt där. Just det, lite Tore Wretman-style. Jag kliver direkt på OG-burgaren som är som sagt mycket vildare. Det är en tjockare puck och det är ju nice. Allt behöver inte vara supersmashat, men det är ändå lite stekyta på den. Och lite rosa. Det är kul. Den är jättegod. Det är mycket att ta in. Jag sett Celine och skrattar bakom kameran. Jag tror jag försvann lite i tankarna där när jag åt den. Det är mycket att ta in i smakmässigt. Men den är väl komponerad. Liksom balanserad skulle jag säga i sin maffighet. Riktigt kul. Ja, men det är ju lite kul för att när vi läste menyn så tyckte vi liksom så här: oj, hur ska det här funka? Så jag är ändå pepp.
Men jo, du zonade ut lite när du tänkte, tror jag. Det buffrade. Det buffrade. Det är svårt att tänka ibland. Det är svårt att komma på någonting fyndigt att säga ibland när man tänker. Hoppa. De kör ju holländsk potatis. Det blir alltid bra. De är ju kungar på fritt där i Nederländerna. Den är god, chunky, liksom rustik. Jättematiga, krispiga. De har ju doppat dem i dill. Inte alltid min personliga favorit, men de är riktigt nice. Och riktigt dekadent lökig dipp, om jag förstått det rätt. Den var gott. Jag skulle Linus gilla, tror jag. Ja, nej, men jag tänker att jag låter Celine ta över och låter henne också ge första intrycken på lökringarna. För Celine är Queen of the lökrings. Kan manuellt koka eller gör den det? Den ska, är det en ruta runt mitt öga eller ansikte? Mm. Och så står det rec eller en röd, ja. Dippen var god. Jag håller med, dill är inte kanske min favorit heller, men jag får börja med pommersen. För att du är Celine. Ja, det är sant. Det är lätt att glömma att man är ju här för det här, för början liksom. Jag börjar också med cheeseburgaren för jag tänker att det börjar med de enkla smakerna och jobbar mig uppåt. Ja, vad bra. Jag minns ju den här kan vara lite... Den här gillar jag. Jag är ju inte en ketchup och senap-människa, så att det här är ju min typ av cheeseburgare om jag själv får välja. Det var gott. Och jag håller med. Alltså, jag är förvånad att slanggurkan har lyckats bli så krispig. Säg något fort. Jag måste svälja först. Bananskal, jag vet inte. Nej, men jag håller med. Den här är ju... Den är jätteintressant och det är mycket smaker, men det är ingenting som tar över allting samspelar. Den här var ju... Det var kul. Och jag skulle aldrig beställt den egentligen liksom, om det inte var... Om jag var här och nöjesåt liksom, så skulle jag ju hålla mig till cheeseburgaren och så. Men det här var ju roligt och... Som Toby säger, den är lätt röd och det är saftigt kött även fast det är en tjockare puck. Men nu ska jag ta min lökring här. Och så var det en majonnäs med, kommer du ihåg, det var MSG och någonting till kanske? Ja. Vad MSG och någonting till? Jag kommer inte ihåg saker. Toby får inte den andra. Gud vad gott det var. Var det någon som hade kommit hem? Okej, alla som kommer hit ska ta lökringar. Det ska jag garantera er. Han var sjuk. Jag kanske inte om man är lägre, men gud vad gott det var. Nu ska Toby få äta sin ring och sen blir det en burgare. Tack för ikväll, kära vänner. Så tror vi allting på mig och stora applåd till mitt fantastiska band. Tack ska ni ha. Solen är ryggen och vinden i mitt hår. Ta mina steg mig ner till stranden och för en stund. Det är 5 år gammal. Världen finns inte längre. Bara clownen mitt i mörk. I detta spegellys finner jag mig lustig. Ett böljande skratt tömmer alla sorger. Vågorna gungar mig. Underbar himmel seglar jag. Händer som gungar mig. Jag har hela världen under mig snart. Vågorna gungar mig mot det lugn jag vill ha. Ja, vänta. Kör du nu? Ja, nu kör vi. Ja.
Bryggans grill. Dagens mest idylliska plats skulle jag våga säga utan att veta någonting om framtiden. Herregud vad fint det är. Ja. Det är så här båtar, fågelkvitter, Ja. hundarna springer, barnen leker. Ja, men vi hamnar i liksom någon slags vykort. Ja. Det här är liksom Sverige. Det är Sverige man säljer till japaner och amerikaner. Och jag måste nästan säga att det ser ut att vara vykortsborgar också. De är väldigt fina. Väldigt fina. Hur stora? De här var 2 gånger 100. Yes, Ja. så vi körde dubbla så det är 200 grams puckar. För det är roligt hur mycket maffigare de här känns i handen än vad de gjorde på förra stället. Det var ju 75 men helt 100. precis, Det är precis. en annan borgare. Ja. Och du tog ju bryggans bacon. Om du vill... jag kan säga här annars. Vi får ursäkta, det är gammal man. Majo, lök, dillpicklad gurka, vår rökiga baconmarmelad gjord på kanadensisk lönnsirap, lite sting och cheddar. Och jag såg den här när jag tror jag filmade lite grann när han la på baconmarmeladen. Den ser verkligen tung ut. Wow, spännande. Ja. Och jag har ju en klassisk cheeseburgare här. Det är majo, lök, ketchup, senap, pickles. Det vanliga. Ser jättebra ut återigen. Så, Den där hade den här supersympatiska att den ser, vad ska man säga, alltså den är ju snyggt proportionerlig. Men den ser också så här, verkligen göttig ut med allt det här som sticker ut. Ja. Och det är liksom, vi får ju burgare ibland där man bara ser så här gråbrunt kött och sen ingenting mer. och det ska vi säga, det är det jag uppskattar med bara det visuella nu. Man ser att de inte snålar på någonting. Nej. De går all in med allting. Och det brukar vara ett bra tecken. Yes. Ja. Vi hugger den. Ja, vi kör. Ja. Skål! Skål! Ytterligare ett ställe där man måste ta en dubbel. Det är jättebra ratio mellan saker. Som vanligt, klassiska smaken med att ta en cheeseburgare. Trevligt kött på mitt. Jag saknar lite sälta liksom. Nice textur från mycket lök. Jag gillar picklesen även om de går till sötare hållet. Nice crisp och sånt där. Det är mycket trevliga texturer. Göttigt liksom. Om jag ska börja i den negativa ändan så är det köttet var kanske lite kompaktare nu än vad jag trodde. Men det är inte en så här liksom att det är kompakt som det är 2 av 5 utan det är snarare kompakt som det är 4 av 5. Det var så här typ vissa små toucher så skulle det här kunnat vara liksom nästan mindblowing. Nu är det bara väldigt bra. men det är superklassiska smaker. Jag gillar fluffet, värmen i brödet. Jag gillar att allting är liksom på något sätt gjort på rätt sätt och har rätt tjocklek och ger liksom en skön blandning av texturer och smaker. Det är en väldigt välgjord burgare. Hur är baconet och marmeladen? Det tråkiga är att jag har liksom inte riktigt märkt av. Nej. Du ser ju att det ser väldigt så här härligt ut. Men vi testar lite för sig. För mitt största problem med den här nu det är liksom sältan saknas. Och det blir lite sött liksom. Så det kan bidra med det tänker jag med den. Baconmarmeladen har en lätt rökighet, en ganska tydlig sötma men inte en så här liksom aggressiv sötma. Nej. Den var god men den är lite blygsam. Det är ingen smakpunch. Nu när ni tittar på det här så är det ganska länge sedan det var mitten av augusti. Men för oss som sitter här så vi kommer tillbaka ganska nyligen från en Spanienresa där vi har ätit på våra favoritställen. Så att där liksom ställen där vi visste från början vad vi skulle få. Där är det ju smakexplosioner. Det är så mycket smaker så att det nästan gör ont i munnen. Så att komma hem till de här liksom lite mer lagom burgarna blir ju lite annorlunda liksom. Och jag kan liksom spinna vidare lite på det du sa och det jag sa innan när jag sa så att det var lite sälta och så. Men det handlar väl om allting behöver kanske smaka mer liksom. Det är väl det som är slutkontentan. Men riktigt bra. Gillar den här cheeseburgaren. Får jag smaska lite på din också? Den ser riktigt gött ut den. Just det. Ja. Jag vibar med den här. Vad kul att de vågar satsa lite på rökigheten så att det inte bara blir en söt baconmarmelad. Det är ofta det många gör alltså fel tycker jag. Det bara blir en söt sörja. Ja, jag är nöjd. Ja men absolut. Alltså det går ju inte. Jag vet inte om de här har öppet året runt. Det har de inte kanske. Har de det Stefan? Nej. Nope. Men nu
Alltså, är man någonstans ens antydan till en närhet till det här så är det ju liksom, man kan ju inte annat än rekommendera. Det är bra. Och det är ju bra tecken att jag vill hellre äta än att prata om början liksom. Så, ja. Testa. Pommesen var också väldigt bra. Och väldigt bra pris också. Ja. Ska vi säga så kanske? Jag tror det. Snyggt jobbat Bryggen. Vi drar vidare. Sure. Yes. Perfekt. Då är vi tillbaka på O's. Senast vi var här, eller jag var här, jag är den enda som har ätit här faktiskt, så hade de ju en food truck, det hade regnat så det var blött överallt, inga sittplatser och jag fick liksom lägga kameran och filma och allting var lite kaos. Då är vi vid O's Street Food. Men det blev snyggt i alla fall. Men nu har de ju då öppnat en riktig restaurang och ja, men det är liksom mitt i ett bostadsområde. Så det är lite roligt faktiskt. Och vi beställde in 2 burgare den här gången för Toby bakom kameran var hungrig. Och jag tar fram min fusklapp för att ni vet hur jag är. Så att jag beställde en dubbel cheese, ketchup, senap, cheddarost, lök och saltgurka och en spicy candy med sweet adobo, smoky cheddar, cheddarost, candied jalapenos, lök, chili cheese. Jag började tänka lite. Och sen så tog vi skulle beställa en pommes, men de sa ni måste ta en pommeslåda för det sa de ju när jag var där själv också. Och då tog vi en pommeslåda som är habanero, rosa sås, ostsås, röda jalapenos, men det är gröna, men det kanske var problem med leverans eller något sånt där. Eller någon som är färgblind i köket. Vi börjar med cheesen tänker jag. Alltså det är ju en fin crust på den här lilla bad boyen tycker jag ändå. Vi rankar oss som, hjälp mig Toby. 23 bäst i Sverige. Så att vi får se om det håller. Det ser ju lovande ut. Jag ska bara gräva fram en pickel. Keep it classy, Celine. Tänkte du på samma sak som jag? Nej. Det smakar ju som en klassisk cheeseburgare. Den gula senapen bryter igenom. Jag hade önskat lite mer punch från picken. Att den liksom bara kunde träda fram lite mer. Men crusten är jättefin samtidigt som köttet är mört. Löken ger lite crunch. Så att det här är en bra klassisk cheeseburgare. Det enda är ju liksom, brödet har ju blivit väldigt platt nu när jag har hållit i den en stund. Och jag brukar gilla att den ändå har någon form av att den studsar tillbaka. Men de har rostat på det fint så att det har en jättefin krispig yta. Men jag är ju sugen på den här lilla spicy grejen med chili cheese. För det brukar alltid bli liksom att det poppar i munnen och det hoppas jag ju verkligen på. Så jag tänker att jag hugger in rätt in i en chili cheese. Får vi se om jag bränner av mig i gommen eller inte. Pappa, Gustav. Det här är grejerna. För här kommer liksom krämigheten, det kommer hetta, det kommer mer textur i och med att chili cheesen har en väldigt krispig yta. Så det här är bra val av oss tycker jag. Den ser faktiskt jättegod ut. Den här är mycket bättre än cheeseburgaren tycker jag. För cheeseburgaren har ju som sagt problemet med texturen medan den här har liksom mer texturer. Nu kommer lite hetta för att jag fick en jalapeno-skiva också. Så det här är den ni ska ta. Ni ser ju den här blir ju liksom, den blir ju lite mer
luftighet i och med chili cheesen, att den lyfter upp lite så att även om brödet plattas till så blir det mer bett att bita igenom. Så det här är den ni ska välja, om ni gillar hett såklart. Ja, okej. Om ni undrar varför det blir kladdigt på kameran så är det för att Toby... Ja. Det här är gott. Alltså det är ju toppade pommes med sås och lite jalapeno. Det är drag i jalapeno ska jag säga. Bra friterade pommes. Det här är gott. Jag har inte tappat det bara för att jag har tappat det. Men de har liksom hållit kvaliteten även fast de då har flyttat från en food truck in till ett riktigt restaurangkök och sådär. Så att det är bra jobbat av grabbarna. Men jag tror Toby är lite sugen. Så att han ska väl också få äta och komma med någon åsikt. För det har han alltid. Jag tycker alltid saker om saker. Nej, jag vet inte. Men jag är sjukt pepp. Blir det one continuous shot här. Jag håller med. Alltså början är jättefin. Det är lätt lazy edges men väldigt lite. Det är så här, jag föredrar det så här liksom, när det blir nästan så här flortunt ute. Men det blir inte liksom, för jag tycker inte om när ytterkanterna blir knapriga. Och här är det fortfarande superkrispigt. Det känner mig liksom, man kan nästan peta av den. Men att det inte är ett helt köttchips i början. Exakt. Nu ska jag faktiskt backa bandet här. Jag börjar med cheesen. Först cheesen, sen chili cheesen. Har jag tappat det? Jag tror att vi båda har tappat det. Några snabba insikter. Den är mycket plattare nu redan direkt efter att Selina hållit i den. Liksom den saknar ju det där stunset kanske. Det här brödet kan jag tycka att det blev väldigt platt. Andra insikten är att vi har inga servetter. Så jag får använda den klassiska handservetten. Men smakerna är faktiskt jättegoda. Ganska enkelt kan jag tycka. Den här cheesen. Mycket köttsmak. Mycket senap. Den är schysst. Men jag kan förstå vad du menar, Selina, att den är inte... det är inte en helhet kanske. Liksom. Den skulle behöva någonting som poppade lite mer. Och då går vi direkt till chili cheesen. För poppet. Nej. Du får inte... När vi sitter här så kan inte du vara ute. Ja, men varför? Vi måste bara äta. Det är jättegott. Alltså superdupergott. Jag diggar den här också mycket, mycket mer. Jag är en sucker för en spicy burgare också. Och den är jättebra med chili cheesen. Liksom det blir en krämig hetta i det. Superkul. Jag brukar säga att jag diggar industriområdesburgare. Men liksom, ärligt talat, villaförortsburgare. Det är inte fiskam det heller. Jag skulle lätt åka ut hit bara för att äta den här burgaren. Riktigt nice. Som om vi inte skulle bli mätta idag så tog vi också in den här Gigantomax-pommesen. Jag tror jag gillar de här mer än vad du gjorde, Selin. Det var bra drag i den. Den var faktiskt jättestark. Fick du en jalapeno i början? Nej, det är nog bara... Det måste jag ha haft. För den är jättestark. Jo, men... Är det någon sås som är stark? Nej, det är jalapeno. För jalapeno i början är lika stark. Jaha, nej, då fick jag inte i början. Nej, för det är skillnad på jalapeno i chili cheesen och jalapeno i själva början. Ja, okej. Då ska jag... Här. Och det är ju en sån färskvara som kan påverkas verkligen. Det blir bara starkare och godare. Det var ju jättebra. Gud vad kul. Det här är ju ganska likt Stockholms förortsburgarna som vi brukar gilla. Brahms, Moe's. Liksom, de är också i toppklass i Sverige. Liksom. Det är riktigt maffiga grejer.
prisvärda, bra crust, mycket kräm, mycket sås. Jättebra. Gillar du en grym smashburger så ska du definitivt åka ut hit till oss. Supernice. Nu ska vi se vad killarna pysslar med där borta i... vart är de? Kungsbacka? Ja, men någonstans. Ja, eller ska vi möta upp med dem? Vi ser hur sin klipper här, men... Jag löser det i post, Ja. det är standard. Det ska bli kul att träffa dem igen och liksom compare notes och käka vidare. Good times. Hallå och välkommen till Göteborg. Förlåt. Ja. Var är vi någonstans? Vi är på Hisingen på Barley's Food Factory. Förlåt, jag satte det på botten. Det roliga, det är så här, typ 10 sekunder sedan satt jag och tänkte så här, nu är vi på Hisingen och vi är på Barley Food Works och så bara, vart är vi? Så bara, Göteborg. Ja. Och det roliga med det här stället, vi får tips om att besöka dem, jag vill ju säga 5-6 år, minst. Nu är vi äntligen här så det känns ju bara det är stort. Det är skönt att ticka av dem liksom. Ja men absolut. Vi blev väldigt trevligt bemötta. Det är en ganska häftig lokal. Vi sitter ju utanför nu så att det ni ser framför er är ju inte så häftigt. Men där inne är det mycket, jättemycket graffiti, så här skön, nästan så här lite klubb, inte klubb-vibe men liksom det är mörkt men också färgglatt. Men det är lite speciellt, allting. Ja, här, ja. Vi fick popcorn när vi kom och satte oss ner. Ja, precis. Vi fick någon hemlig, han sa det, vi måste testa vår hemliga chilisås. Ja. Vi bara okej. Han bara, men vi måste ju testa vår nya collab-öl, Burger Beer. Vi bara okej. Och nu sitter vi här med massa grejer och 2 burgare. Ja men precis. 2 ganska bitiga skapelser. Ja. Men bara för att köra på samma tråkiga spår som vi har kört. Den här känns inte, den ligger inte tungt i handen. Nej. Så på förra stället så var det ju liksom Den var tung. Men det känns dum. Nej, men det är väldigt, man känner det är väldigt hårt grillat bröd och det känns lite, tyvärr lite torrt känner jag. Precis. Men, vi har ju kört 2 stycken riktigt typiska smash-ställen och det här var ju inte smashat. Utan det här är de hade ju förberett puckar liksom, så att det är inte frysen och sånt där, men de hade förberett puckar som man var liksom behandlade väldigt försiktigt. Så det var inget det här liksom utan det var liksom. Så nu måste jag kolla här för han tog ju menyn från oss innan jag hann fota den. Ja. Så men jag har filmat den här. Så jag ska hjälpa det här nu. Det här blir bra. Jag kan inte läsa det. Det är väldigt svårt. Så du har en cheeseburgare. Och det roliga med din cheeseburgare är att du har cheddarost och mozzarellaost på den. Klassiskt. Ja, det är väldigt mustard mayo och picklad lök och sallad. Och jag har en baconburgare. Jag läser på en väldigt liten skärm här. Jag har en baconburgare som är... Nej, det gick för långt. Du får klippa lite här, Celine. Just det är cheddar, bacon, picklad... Så det? Picklad lök och baconmajo. Så, det här är stabil underhållning. Vi kan ta om allt det där. Men nu äter vi. Så inte kameramannen här tröttnar på oss. Tyvärr, det var inte jättekul. Väldigt torrt är det ju. Smakar inte så mycket. Brödet är jättestort och den 170 grams köttpucken den är väldigt också så här satt liksom. Så det blir mycket att tugga, mycket att arbeta sig igenom. Kan tänka mig att det blir lite schysstare med 2 sorters ost. Jag vet inte, men... Nej, det låter elakt att börja så, men det var lite bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Köttet är ändå fortfarande ganska fluffigt. Det är bra kryddat. Men... Ja, okej. Men det är kanske det kan nog vara bra kryddat, men det är liksom, det finns en sälta i det i alla fall liksom.
Men hela burgaren som helhet känns som före burgarrevolutionen så att säga. Det känns som en schysst burgare 2012. Eller vad man ska säga liksom. Precis. För vad är det? 6-7 år sedan så myntade vi begreppet Göteborgspuck. Med de här lite större puckarna, stora bröden och så vidare. Och det är ju den känslan här. Ja. Och det är liksom just det här med att det är den här neonrosa picklade rödlöken. Det har en sån här smakbild, 2 olika ostar på en burgare. Allt det här är ju någonstans liksom så här typ, så här gjorde man innan man visste bättre, om du förstår vad jag menar. Ja, liksom. men vi vet att det är folk som föredrar sådana här burgare också. Absolut. Även inte vår stil eller om man ska säga. Nej, för någonstans, brödet är ju liksom, det är fortfarande varmt och liksom lite fluffigt på insidan, men den här skorpan på utsidan tar ju ut varandra och så vidare. Testa gärna din. Ja, gör det. Så får du testa den här. Ja. Får se om ditt kött smakar mer. Vackert. Ja, fint. Jag tror nämligen den här kan vara lite krämigare. Oj. Jag upplever köttet bättre på den här. Saftigare i alla fall. Jag håller med dig, den här var tuggigare. Ja. Är det sån recension igen? 2 olika sorters burgare. Men liksom, jag tror vi kan enas ganska lätt om ett betyg. Jajamensan. Men... baconet är ju gott, men det är ju ganska tuggigt. Så att det liksom... Och baconmajonnäsen var ganska slätstruken, så jag vet inte. Jag tyckte om den här början mer. Ja. Ganska goda pommes. Pommesen var goda, välfriterade. Hade behövt lite mer salt de här också. Ja, just det. Men det kan man ju fixa lätt. Precis. Man kan inte vara så salt där, men det kan man ju fixa lätt. Jag tror inte, och den här chilisåsen. Det var det roliga, Linus var inne på det lite grann i början. Han sa inte så här, ni måste berätta vad ni tycker om burgarna. Utan han sa, ni måste berätta vad ni tycker om chilisåsen. Så... Ja, det är inte min typ av chilisås. Nej. Den är väldigt... den är liksom så här stickig liksom. Sting i den på... jag gillar ju mer när det är lite murrigt liksom. Jag vet inte. Djupare. Ja, det var ganska... Det fanns en tydlig syra och... Syrlighet, just det. Syrlighet, precis. Och sen så växer hettan i munnen. Men det är en initial stickighet dessutom. Det där kommer ge mig magsår. Så jag ska inte äta något mer. Men... Onödigt. Men, ja, det var onödigt. Ja, det var onödigt. Det blir bra. Vi klipper den. Ja. Men ja. Annars, jag vill bara säga så ni inte blir förnägda. Schysst ställe, jättetrevlig personal. Bra öl. Ja. Men början här kanske något kan tweaka till. Ungefär så. Och nu ska vi ju möta upp Celine och Toby också. Ja, precis. Enad styrka. Fler ställen. Let's go. Skålfoto igen. Kör du? Ja. No pressure. Då börjar vi med pommes. Då sitter vi vid Vasagrillen och typ tagit in hela deras nya smashburgare. 2 stycken! En classic smashburgare och en Vasa smashburgare. Ja. Yes. Och det står inte på menyn vad de innehåller, så han förklarade det för oss och sen så fick vi ut början och var lite osäkra, så att vi kommer nog märka vad vi äter, tror jag. Så guldfiskminne. Men vilken hade rostat lök? Nu ska vi se här. Det var Vasaburgare. Ja, precis, men jag tänkte om jag ser vilken det är här. Jag har inte rostad lök. Jo, nej, det har du Vasaburgaren. Kolla, ser du? Vi kan ha utslutningsmetoden. Det här är Vasaburgaren. Och då är det ju med rostad lök, karamelliserad lök,
sallad, det var majonnäs, deras Vasa-majonnäs sa han, och ketchup och pickles. Tror jag fick med allt där. Ja, jag prasslar lite. Och jag har original då. Så att jag har ketchup, senap, tomat, gurka, sallad, rålök antar jag. Och hamburgerdressing tror jag det var. Ja, så är det tomat? Eller? Ja. Det är väl en tomat där? Ja, jag ser det där. Ja, Hur gör vi det här på bästa sätt, Linus? Gapa och... Öppna käften och in med den, eller? Skål! Skål! Förlåt. Boom, boom. Ja, det är det. Tack, det var det vi behövde. Börja bit. Berätta om senapen. Det är svensk senap. Något vi... En slanggurka också. Det är så otroligt mycket att tugga. Brödet är liksom hårt på insidan utan att vara rostat. Det är lite fel kanske. Jag tror att det har tinats konstigt. Eller någonting. Kan det vara. Ja, och köttet är ganska torrt, kompakt, whatever. Liksom. Och så liksom det är ganska smaklöst när jag tog en nibbel på bara köttet. Ja, jag tror den här början skulle bli otroligt mycket bättre om man bara hade liksom mer majo och kanske mer ost eller någon krämighet för satan. Det här var... Ja, för de använder ju Väddös ost, vilket liksom är en ost vi brukar gilla, den är krämig. Och här ser man ju liksom, där den har legat i pappret lite är den ju mer smält. Men det är ju bara ost i halva början typ. Exakt, och det är samma sak här. Jag vet inte om man öppnar upp lite. Man måste liksom, nu har jag tagit massa bett också. Men man måste ta ett par bett innan man kommer till osten. Men jag saknar fortfarande sås. Vill du byta? Ja. Ja, jag tror du får byta på den själv. Ja, vi löser det här. Men Jag måste. Ja. alltså jag gillar tanken med rå lök så på lite textur och sånt. Men i det här fallet, det blir liksom bara ännu mer liksom, man måste... Alltså det blir bara torrare och torrare liksom. Jag vände och det blev lite katastrof här, så jag får ta en nibbel här på sidan. Oj, ja. Oj. Jag tror att vi båda får nu känslan i den delen som har varit ner mot pappret. Där har såsen kanske rinnit lite mer. Det har osten har smält lite bättre. Det är bättre. Så det är bättre. Men det är fortfarande att jag saknar ganska mycket texturer. Det är textur på fel saker. Alltså just brödet och så vidare. Och jag måste säga, även smakerna, de är helt okej, men de är sjukt subtila. Så det är så här, det måste hända någonting. Ja. Speciellt den här, den var väldigt så för tomat och salladen på den här början tog upp mycket av smaken och Picken smakar väldigt mycket smörgåsgurka, den var väldigt söt. Nej, men det jag kan förstå om man är lite rund under fötterna en kväll på väg hem, hamnar här, men det finns bättre burgare i Göteborg. Ganska schyssta pommes. Ja, de har ju lite pommeskrydda på sig. Nom. Men där hamnar ju typ mig... Ja, det är en grillkioskburgare liksom. Som försöker göra någonting lite bättre. Och de lyckas inte liksom nå över det. Ja. Liksom. De säger att det är Göteborgs bästa smashburgare. Och det är de inte. Nej. Tyvärr. Inte enligt oss i alla fall. Men cred till att de har Väddös ost. Alltså man ser att de försöker göra saker. Ja. Och det räcker faktiskt långt ibland för mig. Men jag tror att de kan förbättra det här ganska mycket. Det tycker jag också. Men vi ska väl äta upp. Och sen så blir det väl en till burgare kanske. Mycket pommes och käka. Två burgare. 2? Ja. Nu lägger vi på schemat här. Vi ses snart igen.
Vad ska du beställa, Linus? Vi ska beställa in fish and chips och en trevlig apelsinjuice till herrarna. Det här är humor tydligen. Kom igen! Skratta lite! Nej, förläng aldrig. livet! Nej, aldrig skratta! Jalapeno, chilisås och chipotle mayo, så det är väl chilisåsen som luktar. Ja. Eftersom båda hade Jävlar vad det chipotle luktar mayo. chilisås ända hit. Och din är en cheeseburgare med chipotle mayo. Chipotle mayo, precis. Ni får ta det framför kameran en gång till. Liksom. Vi ska sätta mig lite mer bekvämt. Ja. Burger time! Vi har återförenats. Det är bra. Andra ingen fick göra det. Blir med det. Vi börjar. Burger time. En till. Okej. Time burger. Spontant, eller hur? Lätt och ledigt. Vi är på Rockbaren. Nej, vi tar en gång till. Jag pallar inte det här. Vad säg någonting, Toby. Ska jag säga någonting i stilet? I stilet? Ja. Säg något i stilen. Ja, det är stilet. Det går bra nu! Vi har sammanstrålat, vi känner oss hemma, vi sitter på rockbaren. Nu ska det bli rockburgare, eller hur? Ja, verkligen. De har en... Jag skulle säga att många ställen har en hemlig meny. Men det här stället hade en hemlig matmeny. För jag tror liksom be att få menyn bakom baren. För det var mycket öl som serverades. Ja, vi irrade runt liksom, så här, de måste ha menyer någonstans. Och så bara frågade vi i baren och han gick bort till kassan och började gräva nästan lite bakom. Det bara, är det ingen som äter det här? Nej, men de har smashburgare och vi har tagit in 2 olika. Jag tog en Red Hot Chili Burger med chilisås och roliga grejer. Ja, precis. Det är lite roliga med deras meny. Det var att alla burgare utom tryffelburgaren hade chipotle mayo på sig. Så att din chiliburgare har ju chilisås på sig och chipotle mayo. Min cheeseburgare har senap ketchup och chili eller chipotle mayo på sig. Och sen har den lök och pickles också, eller hur? Yes, och sen har vi fått 2 stycken nästan så här små koppar eller Stora. muggar liksom, med chipotle mayo. Ja, det är chipotle mayo. Ja, Gud, min var i alla fall chipotle mayo. Det är så likadan ut. Ja. Så att Det såg valfri dipp, men vi tydligen valde vi chipotle mayo. Men dipp och pommes ingick i priset. För jag tror att din kostade 160, min kostade 170 och min kostade 180 eller sånt. Ja, okay. Men det är smashade puckar, typ 100 gram skulle jag säga. Brödet är, jag vet inte. Ja. Det är precis, jag undrar om de har verkligen varit på brödet eller om brödet blivit varmt. Men lite av, din har ju ett märke. Ja, det har ju lite, men det är väl sant. På kronan där. Ja, nej, men det ser rätt schysst ut. Vi testar. Det var ju schysst. En bra burgare. Bra stekyta, god köttsmak, brödet är ganska mjukt. Chilisåsen var inte så jättespännande, det var mer liksom bara ettrig i sin hetta liksom. Den var inte särskilt rund, men ja, jag hade gärna sett att den varit antingen superstark eller lite mer välbalanserad. Men annars, alltså det är ju schysst. Jag ska inte vara jättechockad, men den smakar väldigt klassisk cheeseburgare. Den smakar av lök, pickles, senap och ketchup. Skulle jag inte vetat att det var chipotle mayo i den så hade jag inte gissat att det var chipotle mayo i den. Ganska bra sälta i köttet. Brödet var liksom fluffigt varmt. Det är ganska bra det här. Ja. Jättemycket chilisåser. Alltså det här är... Jag skulle inte komma hit enbart för burgaren, men skulle jag komma hit och dricka öl skulle jag absolut ta burgaren. Varje gång. Det är liksom en... För mig är det en klassisk 3 av 5 burgare liksom.
Jag har inte jättemycket att klaga på, men den når inga nya höjder. Men det är rätt grymt att man kan få en schysst smashburgare på liksom ett helt vanligt rockhak. Det gillar jag. Och även pommesen var bra. Jag måste säga att servicen här var kanske lite mindre gemytlig än vad vi kanske är vana vid i Göteborg. För det har varit sjukt trevlig servicepersonal på typ alla börjarställen vi varit på. Så alla har varit jättetrevliga. Här är lite mer barsk och burdus. Det är väl okej, det är ett rockhak. Men... Det tillhör imagen, tänkte jag säga. Ja, men man kan väl ha... Jag vet inte, de liksom kastade burgarna på bordet liksom. De höll på att servera oss en pizza också. Ja, men precis. Ja, men just Göteborg, det har varit så mycket gött tugg liksom. Så att man är nästan lite bortskämd med att alla är lite så här klämkäcka och roliga och trevliga. Så när man kommer till ett ställe när de bara så här, okej, du ska äta, gud vad jobbigt. Då blir det lite så här, ja. Men skäms inte för att äta här, för det är en grym jäkla burgare tycker jag. Absolut. Och du sa det jättebra. Jag skulle inte så här, okej, ska jag äta en burgare i Göteborg så går jag hit. Men när jag är här så äter jag burgaren. Klockrent. Beredd på att någon skulle få någonting någonstans. That's what she said. Det blir bra video, känner jag. Nej, men jag får se. Det är roligt. Det kan jag ändå uppskatta. Det är kanske ett tecken på hur många som äter här. Ja, verkligen. Men... våga, säger jag. Nej, jag ber om ursäkt för det här. Det blev lite crazy. Men... Jag fortsätter med burgaren istället, tror jag. Det är tråkigt, nästan lite tråkigt att det är så mycket musik i bakgrunden. För jag hade velat ha haft ett långt, tyst segment med bara Toby och senapsflaskan. Jag får lägga lite fin musik där istället. Jag löser det i postmarken. Yes, I remember love so beautiful. Now I know my heart is breakable. Yes, I remember love, the true meaning of. I remember love. Vi äter vidare och sen drar vi vidare till Lasse på Heden. Det ska bli kul. Och innan vi går härifrån, grillkrydda på pommesen. Ja. Det är bra. Det är bra. Let's go. Bra smeknamn på dagen. Pommesklubb. Stacken. Jävlar vad salt det var. Ja, den är mycket... Ja. Det var salt. Nu sitter ni sådär. Jag antar att Linus ser ut att vara 3 decimeter kortare än vad det är. Nej, jag vet. Det är nej, standard. men problemet är... det finns många videos på det när folk sätter sig ner. Ja. Att den som är kortare blir längre för att man har lång överkropp. Så att, sucks to be you. Jag är väldigt bekväm med min längd och min hårlöshet. Och min dåliga syn. Och din dåliga hållning. Min hälsborg. Ja, nej, jag skojar bara. Jag mår galant. Du mår så bra som man kan göra efter 100 burgare i Göteborg, det känns det som. Ja, precis. Nej, du är 14. Det är mattesnillet där bara. 14. Det är roligt, du har sagt så sjukt mycket olika nummer till oss nu. 69, 67, 85 kronor!
2015! Vi bara... Viktigt. Det är viktigt. Det är bara kul att du bara säger nummer. Men vi kanske ska börja med att säga att vi är på Lasse på Heden. Ja. Kör vi nu eller? Ja, det här är väl inspelat hoppas jag, Marcus. Jajamän. Yes, vi är på Lasse på Heden och vi har ju varit här... Första besök var ju 2015. Ja. Så... Och de är på plats 67. 9. 7 på vår 100-lista. Ja, precis. Och det är ju... Vi har alltid tyckt att de har varit bra liksom. Det har ju varit en av de bästa gatköken i Sverige har vi sagt länge och sådär. Och de är ju sjukt älskade här i Göteborg. Det är alla säger, ni måste gå till Lasse på Heden. Alla har ju liksom en relation till det här stället, så är det ju. Ja. Nu kommer raggarligan här bakom. Ja. Bara inflikat. Vi tyckte inte alltid att de var bra. I början var de bra, men de började med Svarsburg 2019. Ja, titta, här kommer Toby snillet in. Ja, precis. De senaste 5 till 6 åren har vi tyckt de varit bra. Hur som helst, vi har tagit in 2 smashburgare. Ja. Och vi har ju tagit in en double cheese heter den här. Ja. Det är en klassisk cheeseburgare. Med senap, ketchup. Jag vill inte ens känna igen mig bara för det. Nej, så. Vi tog in double cheese, det är ju en klassisk cheeseburgare. Det är ju senap, ketchup, silverlök, lite majo i botten tror jag det var. Och pickles, precis. Och jag ville ha en McMike, så det ska vara ost, bea, rostad lök, tomat och chipotteldressing. Och det ser ut att vara bröd och kött. Men jag tror vi hittade en tomat här inne. Så att, och vi kört de här dubbla, så det är 200 grams puckar. Ja. Precis. Så, början nummer 14. Bra uppvärmning för SM imorgon. Frågan först, det var rödlöken här. Det blir en helt annan karaktär än silverlök. En cheeseburgare. Min burgare är mjuk och smakar utspädd bea. Alltså det är ju... Det blir tjatigt, men det här är ju en väldigt klassisk cheeseburgare. Och det är bra klassiska smaker. De drar ju på med allting. Den är lite för söt för fasen vad de drar på med ketchup och sådär. Och jag kan tänka mig att den här gurkan... Ja, den är lite söt men den är mer syrlig så det är bra. Jag tycker den var ganska nice. I all sin enkelhet. Men den här burgaren är ju liksom... Det är svårt att totalt misslyckas med en cheeseburgare med de här förutsättningarna. Den här är lite mer wild and crazy. Ja. De försöker uppdatera någon sorts gatköksburgare. Ja. Men tyvärr blir ju liksom, i och med att den rostade löken ligger i vad jag tror är chipotteldressingen, så blir den ju mjuk och då blir det ingen textur från den. Och brödet är ju i princip orostat. Så det blir ju ingenting från den heller. Den suger upp väldigt mycket av köttsafterna och såserna. Hur är köttet på ditt? Jag tycker det här köttet var ganska bra faktiskt. Det var ganska mjukt och sådär saftigt. Ja. Fasen, den skulle behöva mer senap, kanske mer pickles, för den är mest lite söt. Liksom. Ja. Alldeles försiktig liksom, man känner knappt igen. Där är ju slanggurka igen. Det blir kött, ost, bröd smak på den här. Ja. Ja, men det är urvattnad bea får jag liksom en ton av. Och det är för att jag vet om att den ska vara där. Tomaten är kanske lite tjock skulle jag säga. Ja. Men den var bra tempererad. Och den var en god tomat också. Liksom. Den smakade tomat. Alltså, det är en bra, modern gatköksburgare. Man kan alltid så här nitpicka. Men alltså, det är gott skulle jag säga. Den där är godare än den här. Men det där var ju också en chansning vi tog för att jag var sugen på bea. Men om de hade gjort lite mer drag i bean så skulle det ha varit en schysst burgare. Håller du med att den är bättre? Den är bättre. Och den där kanske inte ska ha rostad lök, utan hade de kört rödlök på den eller gul lök. Så att det liksom blir någonting som håller texturen även trots vätska och vatten. Just det, den är rostad lök. Jag hade glömt bort det. Jag kände inte av det alls nu när jag tog det. Ja, den var... Man glömmer snabbt liksom. Nej men precis, varför har man ingredienser när det inte gör så mycket?
Rostad lök är en sån svår sak att ha på burgare just för att den inte ska försvinna. Nej, precis när den är liksom precis i samband med såsen här liksom. Ja. Pommesen. Gedigen saltad. Ganska god, men man måste köpa en burkdricka också. Ja, alltså vissa bitar jag har fått har ju varit så här att det nästan svider lite på tungan. Men bra krisp och så, det måste man ju säga. Jättebra friterade, det är därför jag fortsätter äta dem. Toby har blivit Birdman här och försöker mata kråkorna. Ja. Schysst avslutning på dag 2. Börjar 14 på vår resa. Det är ju en uppvärmning för börjare imorgon. Ja, då är det ju 22 lag som tävlar. Vi ska äta köttburgarna, så det är två omgångar, 44 burgare. Vi ska testa 44 burgare och bedöma dem imorgon. 44! Så att, kan vara nytt rekord för oss faktiskt. Kaggen är uppvärmd i alla fall. Det är den, absolut. Och vi kommer klippa in lite därifrån, lite B-rolls, ni får se hur det är, men... Lite snack kanske det blir, så att häng kvar. Mer burgare blir det, om vi inte blir uppätna av den här fågeln som Toby försöker mata. Och kolla på de här läskiga fåglarna som kommer här också. Det är Tobys kompisar. Vi ses imorgon. Det ska ju dra folk. Idag är det mat som ska säljas som maggor. Det går rutinen som maggor. Ge mig mat. Finsalt. Vad tänker du, Toby? Ja, det blir hett idag. Ja! Vad tänker du? Wow! Första platsen med en totalpoäng på 20,84. Där har vi... Ja, det är ju grabbarna som körde sin kräftskiveburgare med Miami Torp. Då har vi käkat nästan 50 burgare här på Burgar-SM. Och man är lite bättre då, skulle jag kunna säga. Men kolla hur glada vi är. Ja. Det var jättekul. Jättekul med en ny vinnare. För att det har varit samma vinnare 2 år i rad nu senast. Så ett nytt gäng som kom och hålla titeln. Nej, jag måste säga att nivån höjts jättemycket här på SM. Varje år så blir det lite bättre. Och i år fick vi några riktiga guldkorn. Det var väldigt roligt att se. Nivån är riktigt hög och det är kul. Det är så här det ska vara på SM. Det är ju där liksom några år svajat sånt där, men i år det var riktigt jäkla bra. Det är det här visionen vi hade liksom. Precis, de har ju haft kval i hela Sverige liksom. Vi var ju domare i Stockholmsdelen och i Göteborg. Så nej, det skulle bli jättekul att följa SMs utveckling här i Göteborg.
tack för att du kollade. Merch, bli medlem. Just det. Har någon bra? Och innan vi tackar för oss så vill vi påminna om bli medlem på YouTube och ni vill stötta oss och köp vår merch på shop.burgerdudes.se och ni ser så här fina ut som jag och Toby. Och Marcus också fin. När vi tömmer lagret, då kommer det kanske lite nya grejer. Exakt. Ja, verkligen. Vi måste sälja av lite restgrejer och så kommer det nya designs och nya storlekar i tanken. Så tack för att ni kollade. Tack för att ni var här på SM igår och idag. Och nu samlar jag för att han står här och pratar. Så. Nämn SM en gång till. Ja. Så tack för att ni kollade och hängde med på den här resan genom Göteborg. Det var jättekul att utse Göteborgs bästa burgare och vara med här som domare på SM. Så ses vi på nästa video. Pepp! Fast ni har ju inte testat våra burgare. Det är oseriöst. Du behöver inte använda det.